Idag ska vi göra DIY julklappar. Och den här videon kommer upp ganska sent, men de här DIYsen går snabbt att göra. Så om ni har någon julklapp ni inte har hunnit göra eller köpa en till någon som ni känner, så tror jag att någon av de här kommer passa bra till någon ni känner. Det här är inte heller saker man gör och liksom bara för att ge bort skitsaker som ingen vill ha. Jag har kollat på massa DIY-julklappar, men det är så här, de gör typ julpynt och så här, man vill inte ge bort julpynt i julklapp, för sen är julen slut och då är det bara onödigt att ha det. Men det här är i alla fall saker som folk verkligen skulle uppskatta att få, kan jag tänka mig i alla fall. Så, yeah. Det vi ska börja med att göra är badsalt. Och det här tänker jag faktiskt ge till min mamma. För hon älskar att ta fotbad och då har man ju i badsalt så att det ska bli lite så här, jag vet inte, typ så här oljigt i vattnet eller någonting. Jag vet inte riktigt varför man har det, men det är nice att ha det i alla fall. Och det här kan man också ge till någon som badar väldigt mycket och gillar det, för det är väldigt nice att ha badsalt då. Okej hörni, så det man behöver till den här DIYn är först havssalt, epsomsalt som är speciellt salt, bikarbonat. Och sen så har jag köpt på Åhléns en essential oil, eller eterisk olja heter det. Så det finns på typ Åhléns och indiska. Och sen så har jag bara vanlig matlagningsfärg. Hörrni, några av de här sakerna har jag beställt. Jag beställde nog 2 grejer från Apotea. Men i alla fall när jag beställde så beställde jag till en instabox som finns nära en. Det finns jättemånga instaboxes över hela Stockholm i alla fall. Jag vet nu i de andra städerna. Men då är det i alla fall att de skickar produkten till en box där man sen bara åker och hämtar ut den. Och den här grejen kom faktiskt till den här instaboxen samma dag som jag beställde den. Så om man behöver beställa någonting så kan det gå väldigt snabbt att få hem det. Och det här kostade ingenting extra att skicka hem den på det sättet. Så det rekommenderar jag verkligen, att skicka det till en instabox. Yes, då ska vi göra själva badsaltet. Och då så har jag tagit fram en skål här och så ska vi blanda de olika ingredienserna. Jag använder 3 deciliter havssalt och sen så ska man ha typ hälften så mycket epsomsalt. Så då har jag 1,5 deciliter epsomsalt. Och nu har jag i lite mer än 1,5 deciliter bikarbonat. Så typ 3/4 deciliter med bikarbonat. Och sen så blandar man bara ihop det här tills allting är combined. Och efter det så ska man ha i den här aromen, eller då eteriska oljan, och sen karamellfärgen. Och en av er tipsade mig faktiskt här att använda ett sugrör för att ta upp karamellfärgen så att man inte häller för mycket och så. Så det är ett jättebra tips. Och sen så blandar man bara ihop allt det här igen tills allt är combined. Och om man har det hemma så kan man ta någon tom burk och hälla det här i. Om man inte har det hemma så finns det burkar på typ så här Lagerhaus och sådana ställen som man kan köpa. Och alltså kolla hur bra jag mötte upp det här, det passade precis. Sen så skrev jag bara ut en liten bild där jag skrev badsalt på för att sätta på eller runt själva så att man ser vad det är för något. Och den satte jag bara fast med tejp. Den andra DIY vi ska göra är också väldigt enkel att göra. Och det är att rita på en porslinsmugg eller kopp. Och det här kan man ju faktiskt göra hur personligt man vill. Man kan ju skriva någonting, man kan göra något fint mönster. Och det här kan man ju faktiskt variera också. Det måste inte vara en kopp, det kan ju vara bara någon så här liten skål. Och så kan man kanske ha ett ljus där i. Eller, alltså sådana grejer brukar vara ganska uppskattat. I alla fall till typ så här mormor, morfar, farmor, vi har gjort det flera gånger förut. Och nu ska farmor få en mugg av mig. Så nu ska jag visa när jag gör den. Yes, och både porslinsmugg och den här porslinspennan kan man köpa på Panduro. Muggen kostar typ 30 kronor och jag tror pennan ligger på typ 50 eller någonting sånt kanske. Men ja, det går att köpa där i alla fall. Och sen så bara ritar jag på den här koppen. Och sen när man har gjort det så ska man låta det här torka. Och sen ska det köras i ugnen.
Alla instruktioner står på pennan, men man ska ha den i ugnen i 90 minuter i 160 grader. Och sen så kan man också då diska den här muggen, vilket är superbra. Eftersom jag ska ge den här till min farmor så skriver jag till fina farmor på den. Den tredje saken vi ska göra är nästan lite samma som den första grejen vi gjorde, men det är badbomber. Och det här är ju då för någon som älskar att bada. Jag önskar att jag kunde bada, men vi har inget badkar, så sucks for me, men det är fett kul att göra badbomber själv hemma. Och du kan ju också variera dem på massa sätt. Man kan ha i små blomblad, man kan ha i glitter, man kan ha i de dofterna man vill ha, man kan i de färgerna man vill ha. Och så kan man ju göra liksom efter vad personen som man ska ge det till gillar. Så nu ska jag visa er hur man gör dem. Ja, och stegen är faktiskt väldigt lika till badsaltet. Vi börjar med att ta cirka 1 deciliter bikarbonat. Efter det 0,5 deciliter majsstärkelse. Och efter det tar jag 0,5 deciliter citronsyra, vilket är det som gör att badbollen liksom fräter. Badbomben menar jag. Efter det tar man 0,5 deciliter epsomsalt och så blandar man ihop allt det här. Och just det, allt utom saltet går att köpa på ICA eller Coop eller vanliga mataffärer. Nu ska vi ta 1 tesked olivolja. Och jag tog nog lite mycket här, så ja, men 1 tesked ska ni ha i. Och efter det några droppar av aromen. Aromen är väldigt stark så man behöver bara några få droppar. Nu har jag i karamellfärg och tänk på att inte ha för mycket samtidigt, för det här liksom aktiverar citronsyran så att det börjar fräta. Så fort det är någonting liksom liquid så ska man bara ta lite i taget när man gör badbomberna. Och efter det här så ska man faktiskt spraya vatten i det här. Så då tog jag min bruta sol som jag fick i min julkalender och fyllde den flaskan med vatten. Och så bara sprayar jag och blandar, sprayar, blandar, sprayar, blandar. Det får aldrig bli för mycket vatten för då liksom aktiverar man citronsyran som sagt. Så det här gör man tills det känns som typ blöt sand. Då är den klar. Och nu ska vi hälla i dem i formar. Jag har såna här runda isformar som jag använder. Men om man inte har det så kan man använda vanliga pepparkaksformar och göra något hjärta eller någonting. De här ska sen torka över natten. Och dagen efter kan man öppna upp dem och de ser ut som nipples. Men man kan bara ta bort det där som har blivit lite extra runt kanterna så att de blir helt runda. Och sen är man faktiskt klar. Jag kommer också visa när jag lägger den här i vårt handfat. Eftersom vi inte har någon badkar så får ni ändå se hur det ser ut i vatten. Och det sista vi ska göra är att göra en liten personlig bok. Och det här kan man ju också göra hur personligt man vill och till vem man vill. Antingen så kan man ju göra en bok till sin familjemedlem, sin pojkvän, sin kompis.
Det jag har gjort i alla fall är att jag skriver liksom ett påstående eller en fråga och sen lämnar en liten rad där man får fylla i själv sen för hand, för då blir det lite mer personligt. Och det här såg jag faktiskt att de sålde på typ ASOS, men det sålde slut ganska snabbt och det kostade typ så här 125 kronor eller någonting. Och då kände jag bara att det här skulle vara så lätt att göra själv. Så nu ska jag visa er hur man gör den här boken. Yes, det jag gör då är att jag letar upp så här gulliga bakgrundsbilder och sparar den bilden. Sen öppnar jag dem i Photoshop och bara lägger på en text över. Om ni inte har Photoshop så går det nog lika bra i Paint eller vad heter den andra sidan? Det finns någon så här Photoshop-sida som man går in på liksom på internet som man kan göra det direkt där. Jag kan försöka hitta den och då länkar jag den under videon. Men ja, där bara lägger man till den texten man vill att det ska stå i boken och så lämnar man någon liten rad där man kan skriva någonting själv i efterhand. Efter att jag har gjort alla de här sidorna så skriver jag bara ut dem. Och nu så skriver jag lite liksom svar för hand på mina påståenden. Ni förstår ju säkert vad jag menar, men det ser väldigt liksom personligt ut när man gör det på det här sättet. Och såklart, om man vill ha det ännu mer som en bok så kan man skriva ut det på lite tjockare papper så att det blir liksom lite hårdare som en bok är på riktigt. Och den allra sista sidan liksom tejpar jag ihop med sidan innan så att det blir som att de sitter ihop. Och nu klipper jag ut alla de här sidorna och sen ska jag också göra hål på dem. Och för att göra hål på dem så använder jag vanliga tandpetare och bara petar igenom. Och så kollar jag så att hålen blir på samma ställe på alla sidorna. Det här behöver man ju såklart inte göra om man bara har en vanlig hålslagare hemma. Men det hade inte vi, så jag fick hitta på mitt eget sätt helt enkelt. Och här tejpar jag då ihop den sista sidan och den näst sista sidan så att det blir som en sida. Sen så använde jag vanlig ståltråd för att liksom sätta ihop alla de här sidorna. Det här skulle man såklart kunna ha något annat bra till. Men jag bara sätter fast dem så här. Det funkar bra också. Kom på era egna små kreativa lösningar så funkar det säkert bra. Och här har vi den färdiga boken. Jag tycker det här blir jättegulligt och det är verkligen en jättefin present att ge till vem som helst egentligen. Okej hörni, det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillade de här DIYsen. Och berätta gärna om ni ska eller om ni har gjort någon av de här som en julklapp. För jag tror verkligen att folk skulle gilla de här julklapparna. Vi ses imorgon igen. Bye bye!